Det här är filmer för dig med spridd cancer. Här kommer du hitta motivation till att få till rörelse. Men det här är rörelse på din nivå, där du är. Det finns enkla saker man kan göra som ger jättefin effekt. Men det finns också andra rörelser och sätt att vara fysiskt aktiv på som faktiskt gör skillnad. All forskning idag visar att rörelse gör att vi klarar av behandlingarna bättre. Innan du börjar träna så är det viktigt att du rådfrågar din läkare eller kontaktsjuksköterska och berättar vad du ska göra för någonting. Se till att området där du tränar på plockar du undan och se till att det inte finns några vassa kanter eller någonting du kan skada dig på. Om det är så att du har ont i någon kroppsdel och har svårt att röra en kroppsdel då finns det alltid alternativ du kan göra. Har du ont i en arm så kan vi använda benen. Har du ont i ett ben så kan vi använda överkroppen. Är det ryggen som är problemet? Ja, då kan vi sitta och göra det här. Så det finns alltid alternativ. Jag heter Leila Söderholm och jag har jobbat hela mitt vuxna liv med att hjälpa människor att må så bra som möjligt. Och det gör jag genom att visa hur enkelt det kan vara att få in rörelse i livet, på din nivå. Jag är själv drabbad av cancer och har gått igenom långa och svåra perioder av behandlingar. Och För mig vet jag att det var avgörande för hur jag mådde varje dag att jag rörde mig. Så Därför har jag tittat på vad kan vi använda för någonting för någonting att få in det på ett så enkelt sätt som möjligt och just på din nivå. Vi har delat upp de här passen i ett uppvärmningspass som är ganska enkelt. Och Känner du att det räcker för dig? Ja, Nöj dig med det och fira att du faktiskt gjorde det. Vill du gå vidare så har vi ett till pass med olika nivåer där du kan hitta den nivån som passar dig.